välkomna tillbaka till Skansen. Jag heter Amanda. Och jag heter Martin. Och vi jobbar som pedagoger. Du, nu är ju våren äntligen här. Verkligen. Och det kan man märka på några av våra djur. Och idag så ska ni få följa med oss och titta på ett par djurarter som verkligen har vaknat till. Häng med. Häng med. Det här är en brunbjörn och hennes ungar. Brunbjörnarna, de sover hela vintern. På hösten, när det blir kallt ute, går de in och lägger sig. Och på våren, när det blir lite varmare, så vaknar de igen. Den platsen där björnen sover kallas för björnens ide. Och det kan vara i en grotta eller under en jättetät gran till exempel. De här björnungarna, de är födda inuti idet. Och det här är första dagen som de är ute. Inne i idet är det ju såklart väldigt mörkt. Så det här är första gången som de ser starkt dagsljus. Och det är också första gången som de provar på att klättra och hoppa på stenar och stockar. Man kan verkligen se att mamman tycker att det är jätteskönt att vara ute och röra lite på sig. Och det kan man ju förstå med tanke på att hon har legat still inne i idet i nästan ett halvt år. Men varför går björnen i ide? Jo, det gör den för att björnen är en allätare som på sommaren äter jättemycket bär och myror till exempel. Och på vintern, då finns det så lite mat ute i naturen så att det är bättre för björnen att bara ligga och sova då. Ett annat djur som vaknar nu på våren är huggormen. För den ligger i dvala hela vintern och sover. Och när den vaknar så vill den snabbt bli uppvärmd och då letar den upp såna här platser. Stenrösen där de kan ligga och värma sig. Och skulle den bli rädd så kan den slingra sig in mellan stenarna och gömma sig. Det här är en huggorm. Och precis som alla andra ormar så är den växelvarm. Och det betyder att den kan inte göra egen värme. Utan den blir lika varm som platsen den är på. Om den ligger på en varm sten så blir ormen varm. Men ligger den på en kall plats, ja då blir ormen också kall. Och om ormen blir riktigt kall, då får den svårt att röra sig. Så att på vintern, då lägger sig helt enkelt ormen på en väl skyddad plats och bara väntar på att det ska bli lite varmare igen. Huggormar är ju giftiga. Så man ska vara lite försiktig och aldrig gå nära en huggorm som man ser i naturen. De här vita lådorna, det är bikupor. Och där inne bor det tusentals bin. På vintern, då gömmer sig alla bin inne i kupan. De sätter sig tillsammans i en stor boll. Och så äter de av den honung som de har samlat ihop på sommaren. Nu på våren, då börjar bina våga sig ut igen i jakt på blommor. För i blommor så finns det någonting som heter nektar. Och det är det som bina gör honung av. Den honung som de ska använda som mat nästa vinter. Här ser vi både bin som kommer tillbaka med nektar och bin som är på väg ut på nya äventyr. Det var allt för idag. Om björnen och om huggormen och om bina som alla tre ligger och sover hela vintern. Vi syns snart igen. Hej då! Hej då!